Lundevall hindras utkanten av straffområdet. Någon straffspark blir det inte. En ganska tuff kamp om bollen där mellan Lundevall och Josa. Kaspar Sjöberg valde att fria. Här ser vi situationen tidigare mellan Lundevall och Josa. Bollen glider förbi Josa som ju bara tar Lundevall här. Visst fanns det fog för Elfsborgarnas synpunkter att det där kunde vara värt en straffspark.